Kan inte skrämma Agneta. Åh, du är fin. Och händerna. Och lilla du. Gud vad du är söt. Gumman. Lilla Agneta. Det var mer på nej. Hej. Lilla svans Agneta. Jo, vad är det dig? Åh. Hej. Nej, Är du fin? Åh, du är fin. Ta ut din lilla hand nu. Åh. Kan man klia dem under hakan? Åh. Den där då ska vi skaffa dem nytt eller? Nej, jag vet inte. Kommer du inte bli otroligt ledsen när jag undrar?